God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag, alltså hur skönt som helst. Det är den 19 mars och klockan är 09.36. Jag har just vaknat och skolan börjar nu 9.45. Men som ni ser här så har jag experimenterat med mitt hår nu igen. Så jag tänkte jag ska ta ut det så får vi se hur lockarna blir. Alltså så skönt att jag fått sov ut idag. Eller liksom börja först 9.45. Alltså det gör verkligen så mycket. Okej, så ja. Så här ser det ut. Jag lagade liksom så här. Alltså det skruvade åt ett håll. Så det är inte exakt så här som jag brukar göra för när jag hade blont hår. Det här är liksom första gången jag lockade hår sen jag lagade brunt. Okej. Så här ser det ut. Så det här kan bli ganska bra tror jag. Alltså jag testar de här lockarna för jag vill se om jag liksom tycker om det här eller inte. Jag ska inte göra något speciellt idag. Jag tänkte att varför inte bara testa nu när jag inte liksom måste ha fint. Alltså man vill ju inte experimentera med sitt hår om man liksom vill ha det fint. För då om det blir fult så är man liksom, då är man körd. Den här är ju så mycket mer, nu är det ihop. Och det här är, har varit lite så här. Men de kommer, alltså alla är åt samma håll så. Det är typ viktigaste är till tjejkåret. Nej men alltså wow. Jag tror jag har okej, det här ser ju kaos ut nu. Men alltså tänk sig när det dämpar sig. Hur fina lockar blir det inte då? Alltså. Alltså det här blev så fin sån här grej. Liksom den här sidan. Det här ser ut sådär. Eller i alla fall här. Alltså det blev så bra den här framsidan. Eller liksom såhär. Hur det formar vi ansiktet. För ni vet när jag gjorde tidigare. Så det var liksom ganska kaos. Det var här och så började det. Så där var det lite kaoslockar. Men alltså. Det här är ju mer natural. Så ja. Vi får se hur det slutar i slutet av dagen. Jag lägger inte i någon det här en hårspray eller något. För att det kan hända att de kommer få ut. Och jag tror jag ska ha lite mini photo shoot imorgon. Så då kommer det inte liksom vara kvar. Men så nöjd. Var bara en skrattande papegoja, Emil. Hur skulle det bli? Två ord som verkar sluta på två vokaler då du går till andra temaformer. Okej, nu har håret dämpat sig lite. Så nu ser du så här. Alltså skitnice. Det här är ju bättre än vad det någonsin har varit. Med liksom locktång. Nu men alltså. I'm in love. Och sen så här ser det ut då. Här bak. När det är så. Alltså det här är my new go-to shit. Då blir jag, eller är jag ginger här så att, alltså jag vet inte vad jag ska göra åt det men. Får ni vänta några år. Men nu så ska jag gå och äta frukost klockan liksom 10:50. Nästa lektion börjar 11:45. Och då har jag psykologi. Så då ska jag sammanfatta och vara med på timmen next level. Så yes, men. Jag ska lägga kameran på laddning för den har liksom slut på akkun. Det här är vad som sker då vi skapar ett sånt här minnesspår. Episoden, ni kommer också ihåg, the episodic buffer som vi talar om i. Kopplade till flera olika sinnen. Och de sinnena. Okej, så där hörni, nu har jag ännu lite av timmen. Eller klockan är 12:48. Timmen slutar 1. Men vi är i sån här breakout rooms. Och nu sitter jag och liksom gör uppgifter. Eller det ska man göra men. Jag sammanfattar eftersom att ja, jag behöver få det gjort. Jag gör uppgifterna sen efter. Blir troligtvis efter skolan då eftersom jag har ännu en lektion. Men ja, jag har spelat in då vad han har sagt så att jag liksom ska få med allt det viktiga. Så jag inte behöver sammanfatta liksom från boken. Ja, jag vet inte. Så jag får hans ord mer. Alltså det är lättare att förstå då. Så yes, jag har kommit en bra bit här då. Men jag åt då frukost ju vid matpausen. Men jag har ändå så kort dag, jag slutar liksom 14:30 idag. Så att jag kan äta lunch precis efter skolan. Och ikväll ska vi äta räksmörgåsar, alltså hur nice. Ses, men vi köttar på här nu. Okej, så där nu äntligen är jag klar. Så klockan har hunnit bli nu. Så mycket som 17:09. Och ja, jag har suttit med psykologi nu och sådär. Alltså jag är ju också slö, jag har lite varit på telefon. Shit, klockan är nog mycket. Slut för 2,5 timme sen. Men det är i alla fall gjort nu, vilket är shit nice. För det här kommer jag inte orka göra sen.
Och det kommer ju bara mer och mer hela tiden. Så egentligen ska jag ju ha varit och ätit nu. Men jag vet inte. Alltså jag vill typ vänta till Reksmark och sådana. Men jag vet inte om hur länge vi ska äta. Och jag har typ sår här. Eller typ spruckit upp. Så det tar skitsjukt. Men alltså jag är så mega trött nu också. Okej, så det är nu klockan 19.30. Och det har typ inte hänt någonting sen sist. Jag kokar ägg. Woho! Nej men alltså gud vad lazy day. Men ja. Det är sådana dagar också. Igår hade jag en väldigt produktiv dag. Och i förrgår. Och, ja. Men det är helg. Det är slutet på veckan. Så att, så är det nu. Men nu så ska jag göra lite räksmörgåsar hade jag tänkt. Jag har kokat upp väldigt mycket ägg här. Och sen har vi räkor här. Det här låter jättekonstigt, men så här är det så här. Jag är en... Antingen så ska du se alla i hela världen ligga med varann. Då ska jag... Det här var ju skit. Allt är helt som fatta action. Jag får ta och bryt kok till händen igen då. Alltså det här kan jag inte vara bra. Det tog 2 timmar för äggen att bli klar. Alltså... Hur kan det ta så länge? Och då var det ändå inte ens helt klara. Alltså vad är problemet på det? Sen var rekorna, började det lukta skit. Och sen så började var det typ salladen möglig nästan. Alltså vad händer? Varför är det så skit? Och sen så majonesen var slut också typ. Så very nice. Det har ju tagit hur länge som helst. Och det slutresultatet kommer ändå inte så bra. Very nice feelings right now. Hade du verkligen fått klartecken? Hör på det här. Vad är det, Vicky? Vad är det? Vad skjuter han? Nej, nej, nej. Det är nog lugnt, Vicky. Ja, nu är du lite rädd nu. Jag måste kolla överallt. Kom, kom. Aha. Nej. Oj, oj, oj. Okej. Okej, Vicky, kom här. Vicky, kom. Okej, nu är klockan 22.36. Och jag, alltså jag har ju inte gjort någonting idag. Shit, vad tråkigt. Men ja, ni ser här, lockarna börjar gå ur. Inte på den här sidan då. Den här hålls ganska bra, men här lite. Men ja, jag ska gå i duschen för att få liksom lite nytt fräscht hår till imorgon. Eller morgondagens photoshoot. Och jag ska testa att lägga lite så här silverschampo här i hårbotten. För jag är som ginger här nu. Så jag tänker att det kanske kan hjälpa. Nej, jag vet inte. Alltså, jag ska bara testa ändå lite. Men jag ska inte vara i längden ändå för att det är ju som grönt där. Så ja, men... Har vi någon törstig om? Men jag tänker att jag kan visa efter jag var i duschen och liksom lägga i produkter och sådär. Ska jag visa hur jag lagar liksom för att få de här lockarna. För det är ganska många som frågar mig hur jag har fått dem. Så här. Jag vet inte riktigt helt om det kommer bli samma igen, men jag visar nu i alla fall hur jag gör. Okej, så där, nu har jag duschat och så, och alltså det blev inte så stor skillnad. Så sjuttans jobbig hårfärg nu, alltså det ser som så lame. Jag tycker inte om den här typ urtvättade färgen. Och nu kanske ni undrar varför jag lägger liksom sån här värmeskyddsspray. Kanske det är skit för håret. I don't know. Men av någon anledning så mitt hår blir liksom mycket slätare. Och så blir det typ platt av att bara ha det. Och det blir liksom mer kontroll på det typ. Jag vet inte. Mitt hår blir inte lika frissigt. Så det är verkligen nice. Det är det typ som gör så att inte mina lockar blir så frissiga. Och sen så har jag haft i också sån här. Den här oljan. Och det är då den här. Värmeskyddsspray jag har haft. Men mitt hår är nog ännu blött nu. Så jag ska vänta en liten stund till. Men det man behöver är då en sån här morgonrocksband. Och sen bara 2 hårband. Men jag återkommer sen.
För att alltså, det här ska nog vara typ så torrt det bara går. Eller nästan, alltså som så här, det kan vara lite fuktigt. Men nu är det så jättefuktigt här runt huvudet. Och då kommer det liksom inte torka. I slutet brukar jag istället bara svätta lite vatten över så. Alltså shit, det har gått en timme nu. Och det är liksom fortfarande fuktigt. Alltså jag fattar inte varför det ska ta så länge då. Okej, så där, nu sätter vi igång. Så jag börjar med att ha den ganska långt fram. Men ja, så då tar jag bara en ganska big bite här. Alltså det här är ju ganska basic. Men grejen är bara att man ska ha allt åt samma håll. Okej, så så här ser det ut nu. Ni ser ju liksom mycket lösare här. Men då bara skruvar jag bak det. Så. Knyter jag det bara så här. Två gånger. Så. Det är liksom. Den här ska ju få sitta lite högre upp på huvudet. Men yes, och så här lagar jag det då. Så nu så ska jag bara gå och fuktade lite så här med vatten. Men jag tänker att jag ska avsluta den här vloggen här. Det har inte hänt så mycket idag, så sorry för det. Men ibland är det vissa dagar då man gör mindre och är mer trött. Och så gick jag verkligen skit med räksmörgåsarna och det tog skit länge. Alltså jag gick liksom ner klockan 7 för typ brilla. Och det blev klart vid 10. För allt tog 17 släng. Så ja, jag tänkte la ihop det här med morgondagens vlogg, men jag är inte helt säker på vad som kommer hända imorgon, ifall jag kommer med Ellen eller inte. Så ja, jag tycker vi tar och startar en helt ny imorgon. Så yes, ifall ni vill se hur det här blir, ifall det blir lika bra som idag i morse, så får ni bara hålla utkik till min nästa vlogg som kommer antagligen om 2 dagar. Så, that's good. Hoppas ni ändå har gillat att få hänga med på den här dagen. Så yes, godnatt.